بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. I islam då behöver man ibland att tvätta sig, alltså det blir obligatoriskt att tvätta sig, alltså tvätta huvudet och hela kroppen. Det finns flera anledningar som gör att eller att tvätta sig blir obligatoriskt. Det finns flera anledningar, jag nämner bara två. Till exempel efter samlag. Om man har ett blodsamlag och måste man sen tvätta sig, då är det obligatoriskt, alltså wajib, att göra ghusl. Och det här gäller både män och kvinnor. Och för kvinnor till exempel efter mensperioden, de behöver också göra ghusl, alltså att tvätta sig. Och det finns också andra anledningar till ghusl som jag inte nämner nu. Det finns också rekommenderade ghusl, alltså det är inte obligatoriskt utan det rekommenderas att man gör ghusl bland annat på fredagar. Alltså innan man går till fredagsbön, då gör man också en ghusl, att man tvättar sig, sen går man till fredagsbön. Men det är rekommenderat, det är inte obligatoriskt. Oavsett om ghusl är obligatoriskt eller rekommenderat, det är samma sätt att utföra ghusl. Och då börjar man med att tvätta hela huvudet, hela nacken och hela halsen. Så att man, efter att man gör intention, alltså avser att göra ghusl, då går man under duschen och tvättar hela kroppen, hela huvudet och hela nacken och hela halsen. Allt blir tvättade med vatten. Man drar sig tillbaka, det är bättre att man går ut från duschen, och nästa är att man tvättar hela högra delen av kroppen, så att man lägger den högra delen av kroppen under duschen, både fram och bakdel. Allt tvättas, hela högra delen av kroppen. Efter att man tvättat hela högra delen av kroppen, man lämnar duschen och sen tillbaka under duschen för att tvätta hela vänster delen av kroppen, både fram och bak. Och på det här sättet så har man utfört ghusl. Och som sagt, oavsett om det är obligatoriskt eller rekommenderat, det är ju samma sätt att utföra ghusl. Och den som gör en obligatorisk ghusl behöver inte göra wudu sen, utan alltså tvagning. Utan med den här ghusl man kan utföra sina böner. Walhamdulillahi rabbil alamin.